hej hemskt mycket, hej. Hörni, nu ska vi dra vinnaren på den här. Tack för era svar. Det var roligt att läsa om er, hur ni är. Och vilka roliga egenskaper ni har. Det gillar jag. Jag har lagt era namn här. Kolla, det är massor. Så ni har jättebra chansning. Nu ska jag dra in. Det är spännande. Musik. Det är bra fusk. Ellen! Yeah! Vad kul! Grattis, Ellen. Vad härligt. Du kommer att få den före det byter år. Vad kul. Åt alla er andra. Puss och kram. Hejdå.